hemma och utomlands. Ja, det är så jag brukar börja mina tal när jag talar i tv och radio när jag har något att förmedla. Idag offentliggörs eklateringen mellan kronprinsessan Victoria. Eklatera. Jag är den majestätiska konungen av Sverige och jag har en eklatering att känna ju. Gustav. Alltså, vänta lite pappa, känns det inte lite konstigt att det är du som pratar när det är jag och Daniel Westling som ska gifta oss? Skulle vi inte kunna prova att Daniel Westling får prata istället? Kära svenskar hemma och utomlands. Ja, det är ju så jag brukar börja mina tal. Nej, det här går inte. Nu sätter jag mig och eklaterar på didgeridoo istället. Hur jag kan inte prata nu? Nej. Men vi ska elektera lite samman. Jag kommer spela igen. Det stämmer bra.